Hej allihopa! Luke är tillbaka med en ny video. Bara skojar att jag ska göra så här. Och skojar lite. Ja, idag så kommer ni ihåg en video jag gjorde förra året. Men jag tror inte ni kommer ihåg det här videon. Att jag visade hur jag kammar mitt hår. Det gjorde jag. En video på förra året i mina lördagskvällar. Den hette Doris lördagskväll. Då visade jag er hur jag kammade mitt hår. Det är inte så säkert många som bryr sig. Men det är hur jag stylar eller visar hur jag fixar mitt hår med kammen. Och nästa två videos kommer jag bara visa hur jag rakar mig. För det var fett. Det var jättelänge sedan sist. Nu kör vi. Så här gör jag ofta. Att jag drar upp det lite så här. Ja, för ibland vill jag ha det så här. Att jag ligger så. Och sen tar jag gör det ner lite så. Ja, kanske den bästa videon. Men det får faktiskt funka lite. Jag ska snart raka mig. Och det. Ja. Och sen blir ofta fett här. Då är det ju bra att kamma. Ja, så är det. Jag får se, jag fixar bilden till videon på det här. Ja. Det kan komma hårstråd på glasen om jag gör det här. Ja, men jag bryr mig inte. Då kan man bara ta bort det. Det här blir då del två. Jag visar hur jag kan mitt hår. Så drar jag ner håret lite så här. Ja, för det blir ofta fett efter några dagar. Mm, jag kollar mig i spegeln också. För det är lite svårt att se i kameran. Mm. Så, och förra gången jag gjorde det här hade jag inte de här glasen. Och jag hade inte på mig de andra heller. Det var då en period på min YouTube-kanal. Jag körde utan glasögonen. Ja, jag tycker jag är nöjd nästan. Ja, man får göra så här lite. Ja, man kan fibbla lite med kammen. Ja, man kan ju... Ja, man får nu säga den storleken. Man får fixa lite med håret när man kammar. Ja, så är det. Och nu har jag ramlat ner ett långt hårstrå. Ja, ni ser det här lilla där. Ja, det var ett hårstrå. För mitt hår. Hairstyle. Och det är till så blir det man kammar. Och ramla av då. Yes. Ja, men då får jag tacka för att jag tycker på del två. Visar jag kammar mitt hår. Så kommer del tre. Om ett annat tag. Eller någon dag. Vi får se. Det är om jag inte har någon video det. Så kan jag göra det här igen. Ni får se. Hur jag väl gör med det. Då får jag tack för att ni tittade på denna videon. Första videon nu när skolan startat. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela. Så missar ni alla nästa video. Nästa video ska visa hur jag rakar mig. Och så sen ska det bli resultat. Och sen får vi se om det blir en roadtrip eller något annat. Yes. Då har vi nästa video. Hej då.